Ja, verkligen rangel-tangel. Ska ringa Peter. 0754653516. Hallå min lilla favoritpapegoja, det är Kjells mamma som ringer. Ja. Tänker du ha hockeyträna polo på dig när vi ska gifta oss eller? Ja, det tänker jag. Ja, varför då? Ja, för att folk ska tro att jag är hockeytränare förstås. Varför då? Ja, det vet du, jag egentligen jobbar undercover. Men kan du inte sluta vara undercover på ett bröllop? Du, jag hinner inte snacka, jag kan vara skuggad. And the taxi driver could be a bandit lady. Ta ingen notis om det jag sa, det var bara på, det var på ett språk du inte förstår. Jag borde gå. Jag har stått här i mer än 30 sekunder. Det är livsfarligt. Jag vet inte vad de har med. Men det ska de aldrig få veta heller. Jäklar, där är en sniper. Nej, det var bara en städgumma. Ja, yeah. Du, kör mig till slussplan. Förstått? Eller förresten. Du, gör så här. Kör iväg taxifan utan mig till slussplan. Okej? Okay? Sådär, nu har jag avlett honom. Nu ska vi se. Om jag alltså har klivit av innan jag kliver av, borde jag klara av det här. Det är Patty, skotska snipen. Bra, jag har honom nu. Han tror att jag är i taxi till slutplan. Då är det alltså att jag kliver av nästa och går tillbaka för att de ska få syn på mig igen. På det sättet förvirrar jag dem ytterligare. Här är lysande. Nu är de inte efter mig längre. Jag ringer fröken nu. 13 och 30 och 20. Så där var jag synkad. Fy fan, nu har man den perfekta covern. Vad fan är det som ringer? Ja, hallå, jag är jävligt upptagen. Det är Kjells mamma som ringer igen. Jag tänkte fråga dig, ska du bjuda Kjell på din svensexa? Ja, ska jag bjuda honom på svensexa? Men det är ju massa lumpakompisar med skyddad identitet. Precis som jag har. Ja, det struntar jag i. Han är ensam. Ja, bjud honom. Okej, lilla honey pie. See you. Fan, ringer och spräcker covern jag har. Jag måste härifrån fort som 17. Ska jag åka spårvagn? Nej, då kan de spåra mig. Just det. Det går inte. Hallå, konduktören. En läskig blask. Sådär, nu tror de att jag har det, va? Så då, drick i dick. Sådär, ja. Så, jag skiter i det. Jag har bråttom. Nu har de sett mig. Perfekt, nu har jag dem i ett skruvstäd. Jag ringer fröken ur igen. Ett geni. De där fåglarna vet man aldrig. De har så mycket dun så man kan stoppa in hur mycket avlyssningsutrustning som helst. Åh, jäklar. Nu tror jag att de är avskakade. Man kan aldrig vara säker. Jag ringer upp den där Kjell. Ja, det är Kjell. Det är Peter som ringer. Jag ska bjuda dig på min svensexa. Jag ska gifta mig med din mamma. Och jag har en svensus sexus imorgon. Ja, vad skoj. Svensexa. Vi kyssar på stan och räkfrossa och minirally och sånt, eller? Nej, lilla du, det blir det inte. Det blir firearms och skyttebana. Ta med oömma kläder och inga förföljare. Tack, tack. Åh, vad trevligt. Svensus sexus. Det blir grandios. Det blir multipill. Vi kastar handgranater och spränga upp saker. Hockeytränarpoolen sitter som den ska. Okej, alla tror att jag är hockeytränare. Jag tar en taxi till Globen, jag ska träna Brynäs. Går jag vidare åt andra hållet istället. Det gäller att göra sig smart. Jag borde faktiskt ta och ringa fröken ur. Jag har inte synkat på 2 minuter. Nej, fan, skit i det. Jag har ju hockeytränarpoolen på mig. Jag fann det helikopter efter mig. Satan, skit! Jäveln, han har skuggat mig hela jävla tiden. Jag har sett dig att du är på efter mig. Nu är du iväg för att du är upptäckt. Tjena Lasse, jag blir skuggad av en helikopter här. Det var albanska i ringen. Jag upptäckte dem innan de upptäckte mig. Min hockeytränare disguise håller inte. Ja,